Ja, så gehen. Es geht. Nu är det inte några nominerade, utan nu är det rakt på här, eller hur? Ja, så vi... Är ni beredda nu då? Det är inga nominerade, ni kommer få reda på direkt vilka som är tvåor. Precis, det här är tvåorna som är vinnare också kan man säga. Ja. Tvåorna i... Nej, ja just det. Ja, det är andra pristagarna kan man säga då. I norr är Grovhämten UF. Sofia Stilist. Bra, två företag som är andra pristagare. Ja, det är det.